död och fruktansvärda plågor. Tortyrna palm, ett barn i lågor, ser jag i min tv-apparat. Frusna ögon, kast och fasa, och en man som skjuts sönder till en trasa. Var ska jag göra av mitt hat? Hur kan jag visa mitt förakt för dem som skriver på kontrakt i folkets namn men utan folkets stöd? Kan man älska dessa giribukar? Jag rent ut sagt, dessa jävla kukar som stjäl de fattigastes sista bröd. Beställt. Jag slipper våld och död och svält. Jag har det bättre än de flesta, men jag har svårt att vara nöjd och känna någon större fröjd. Jag känner mig rätt skamsen för det mesta. Snart så tröttnar tredje världens drängar och bränner våra pappers pengar, och verkligheten bultar på vår dörr. Och nöden når ditt vardagsrum. Du sitter där så blek och stum och önskar dig att allting var som förr. Men de dagarna, de kommer aldrig tillbaka. Nej, de tiderna, de är förbi. De dagarna, de kommer aldrig tillbaka. Nej, de tiderna, de tiderna, de är förbi. De är förbi.
de är för dig. De dagarna kommer aldrig tillbaka. De tiderna, de är för dig.